och välkommen tillbaka till min kanal. Idag har jag med mig lite gäst. Ja. Det är jag. Kalle. Idag har vi tänkt att visa upp en bild. Hallå. Jag ska viska dig en grej, Amanda. Säger du att man kan... Eller jag vet inte. Ludvig Hugosson. Det är jag. Det är jag. Det var allting för den här videon. Hoppas att ni tyckte om den. Hej då.